Så idag så ska jag fortsätta på temat som vi började med i tisdags, som man på ett övergripande sätt kan kalla för digitalisering och samhälle. Och förra gången så pratade vi om vad digitaliseringen innebär och hur den har liksom vuxit fram. Vi diskuterade sådana begrepp som plattformar och profiler, identitet och så vidare. Och nu tänkte jag att jag skulle idag ta det där på liksom lite mer konkret och exemplifiera och se lite hur vi kan börja tänka teori och sånt som faktiskt händer och så vidare. Alltså skapa olika länkar mellan digitaliseringsteorier och sätt som vi kan förstå den digitala utvecklingen på. Och hur vi faktiskt kan sakta börja närma oss att liksom titta på att analysera oss själva, vad vi gör och vad vi, så att säga, hur vi förhåller oss till de här nya medierna, men också börja inta olika perspektiv på vad och se hur den här utvecklingen har, så att säga, transformerats utifrån olika perspektiv, från en myndighetsperspektiv, från samhällets perspektiv och från individens perspektiv. Så som en slags uppsummering här och en utgångspunkt så har vi talat om hur de digitala medierna skapar en ökad interaktivitet. Det vill säga, till skillnad från de envägsmassmedierna så bygger de digitala medierna på att man kan göra saker med dem. Man kan skriva, man kan lägga upp bilder, man kan lägga upp saker. Man producerar innehållet. Innehållet är inte nödvändigtvis redaktionellt som det är på en tv-station. Det är inte nödvändigtvis redaktionellt som det är på en tidning. Utan snarare så förskjuts detta innehållsproduktionen och läggs på de individuella användarna. Facebook har inget innehåll. Det är ni som är innehållet. Instagram har inget innehåll. De har ingen redaktion. De tillhandahåller en tjänst där ni är redaktörer och innehållsskapare. Och den här interaktiviteten gör då att vi kan tänka om vad vi gör och hur vi använder oss av sociala medier i termer av interaktioner. Så när jag gör någonting, laddar upp den här videofilmen till exempel, och någon kommenterar på den, så har vi fått en interaktion mellan mig och en annan användare. Och de här interaktionerna kan se ut på många olika sätt. Och varje gång en sådan interaktion sker, och detta kommer vi sedan komma och dyka djupare i när vi börjar titta på metoder för att studera detta. Varje gång en interaktion sker så sparas den, lagras, och vi kan veta på ett sätt väldigt mycket om hur människor interagerar på sociala medier, eftersom vi, så att säga, loggar allting vi gör. Eller vi loggar inte, utan de här tekniska plattformarna ser till att logga allting. Ner på sekundnivå så vet Facebook när ni har klickat på en like-knapp till exempel. Så den interaktiviteten och interaktionerna, de sker och lämnar efter sig spår som har mycket högre upplösning, mycket högre detaljrikedom än de spåren som ni lämnar efter er i det analoga livet. Till exempel, ni har varit här, ni har interagerat och lyssnat på en föreläsning och kanske ställt några frågor och diskuterat med varandra på rasten och så vidare. Det finns ingen som har loggfört de här, att ni har varit här och att ni har kommit hit. Jag har inte tagit någon närvarolista och så vidare som lämnar ett spår efter er. Men om vi däremot hade haft ett webbsänt föreläsning här där ni hade loggat in och lyssnat på den här föreläsningen streamad över nätet, så hade ni alla, så att säga, hamnat någonstans, hade det spelats in och lagrats att ni hade sett den här föreläsningen. Och detta då är dels det som driver de här nya digitala ekonomierna, och det är liksom den här typen av loggade användarmönster som skapar värde för Facebook, Apple, Google och så vidare. Och
Det är det som vi då ur ett forskarperspektiv och ur ett professionellt perspektiv är det som vi har att förhålla oss till, om man säger så. En annan aspekt vi tog upp är de multimodala uttrycksformerna som internetteknologierna tar med sig. Det vill säga att vi kan uttrycka oss i text, ljud, bild, allting som går att digitalisera kan vi använda oss av för att sända information och ta emot information. Så vi är inte längre begränsade till en specifik modalitet. I en tidning så är det text och bild, i TV så är det väldigt svårt att överföra text för att det är baserat på audio och video och så vidare. Medan internet så att säga konvergerar alla dessa modaliteter och är därför ett multimodalt medium. På 90-talet när jag skaffade min första CD-ROM-spelare så talade man om multimedia. På CD-ROM-skivan fanns det videofilmer och allt möjligt, uppslagsverk innan Wikipedia var på CD-skivor och så vidare. Men nu så talar man snarare om multimodalitet som är ett mer forskningsbegrepp när man tittar på samspelet mellan text och bild, video, text, ljud och så vidare. Men det som jag tänkte att dyka lite djupare i är så att säga den utgångspunkt som människor betraktas och som vi kan betrakta människor på internet med. Det vill säga, vad är en internetanvändare? Vad är en Facebook-användare? Vad är egentligen en användare utav Partille kommuns nyhetsbrev? Alltså, på vilket sätt ska vi se på användarna och därmed att hur ser vi på de sociala mediernas publiker? Alltså publik är ju ett begrepp som man inom medieteorin länge har brottats med. Vi tänker på tv-publiken, tv-läsarna, radiopubliken och så vidare. Publiken är ett begrepp som vi lånar över från typ icke-digitala medier som teaterpubliker och så vidare. Men vi säger inte Facebook-publik, eller hur? Eftersom Facebook har inte, så att säga, inte ett enkelriktat medium som bara överför information, utan det är den här liksom internetplattformen. Så publikbegrepp, och ofta så använder man fortfarande det här publikbegreppet, så här, vilka är vår publik och så vidare. Även om man i myndighetsspråk ofta talar om målgrupper snarare. Vem är det vi vill nå? Vilken är vår, så att säga, publik? Och ett sätt som man då, hela det här begreppet förändras egentligen med digitala medier och nya medier är att istället för att tänka sig publiken som en slags massa eller tänka sig att publiken är en ålderskategori eller någonting så här. Den här teaterpjäsen vänder sig till ungdomar mellan 15 och 25 år till exempel. Om man tänker man sig att det finns en publik till ett visst innehåll och så vidare. Men sociala medier tänker inte i termer av publiker, utan snarare då så tänker man i termer utav profiler och nätverk. Det vill säga, istället för att tala om publiker så talar man om sociala nätverk. Och socialt nätverk, vi säger att Facebook är ett socialt nätverk, då menar vi att det är en tjänst som så att säga skapar och understödjer sociala nätverk. Men sen så finns det socialt nätverk i en slags mera teoretisk betydelse här. Vad är ett nätverk av människor? Så här har jag en sån här schematisk skiss över ett socialt nätverk. I centrum har vi Bob, eller man kan sätta mig själv där, eller ni kan föreställa er själva som att ni är en nod i ett nätverk. Och Bob är sambo med Lisa. Han är kollega med Alice och han har en kompis som heter Mikael och han har en pappa som heter John till exempel. Och när ni så här funderar lite på, okej, så
det där nätverket kan jag ju rita upp över mig själv. Och ni kan föreställa er själva här. Så att här är jag och där är min sambo och vi har en viss typ av relation. Och här är mina arbetskamrater. Det är den här delen av nätverket. Här är mina vänner på klubben för frimärksamlande. Jag samlar inte frimärken men jag hittar på här lite. Här är och så vidare. Vi kan tänka oss att vi har en massa olika, så att säga, att vi är bestående av ett nätverk. Och detta nätverk konstituerar delvis oss. Det vill säga, det är någonting som upprätthåller vår identitet. Så min sambo och min kompis och min kollega här bekräftar och upprätthåller vissa aspekter av vem jag är. Eller hur? Om jag tänker så här, vem är jag? Jo, men jag, mina kollegor här upprätthåller 8 timmar om dagen på 40 timmar i veckan. Min yrkesidentitet. Jag går hit, mina studenter som jag träffar, så träder vi in i de här rollerna och så vidare. Så att den delen utav mig som har den här typen av nätverksrelationer skapar en sida av mig. Medan typ mina privata vänner som jag har känt kanske länge och så vidare, de har en annan bild av mig. De ser inte mig som en lärare och som forskare och sådana grejer. De ser mig som en vän och kamrat och någon som man har varit på massa vilda fester med och gjort tokiga saker och så vidare. Det är en annan typ av kvalitet i den relation som jag har till mina vänner än den kvalitet som jag har i min relation till mina studenter och mina kollegor och så vidare. Och detta sättet att betrakta människor, det har man gjort ganska länge inom samhällsvetenskaperna, även om det har haft en ganska undanskymd position. Men detta är det sätt som, för att uttrycka lite flummigt, som internet ser er. Eller de tjänster som ni använder. Vare sig ni går in och läser aftonbladet.se eller om ni använder Facebook, Twitter eller Instagram eller Google och så vidare. Så betraktar den digitaliserade världen som till 99% så att säga hela tiden analyserar sig själv med hjälp av datorer och algoritmer och så vidare. Som den här typen utav så att säga sociala relationer. Ni är era nätverk och era nätverk är er. Nu ska jag säga det här en gång till här. Det lät ju väldigt frumligt så här. Så det som ni är för Facebook är de saker som de vänner ni har. De hjälper till att definiera er. Samtidigt så definierar ni era vänner. I den meningen att en aspekt av Bob är hans relation till Lisa. Men en del av Lisa, en aspekt av Lisa är hennes relation till Bob. Eller hur? Så kan vi tänka om oss själva så här. Jag är delvis min professionella identitet och summan av relationerna till mina kollegor och mina studenter. Men jag är också en, till delvis en människa som är en kompis som man kan gå på vilda fester med, inte mycket så mycket nu, jag börjar bli för gammal, men förr i tiden och så vidare. Och samtidigt så påverkar ju jag dem. Jag påverkar mina kollegor, för om jag är snäll mot dem så blir de glada. Om jag säger att de är duktiga så får de högre självförtroende kanske och så vidare. Även om det inte är så enkelt givetvis. Men så att säga, individen definieras av sitt nätverk och individen hjälper till att skapa nätverk, upprätthålla nätverk. Så varje gång ni är inne på Facebook och så vidare så skriver någon någonting och så kan ni gilla det och ni kan kommentera det och så vidare. Då förstärker ni den relationen till den personen. Eller om jag bjuder hem någon på middag så förstärker jag relationen till den här människan genom att bjuda hem och så vidare. Det är mycket mera signifikant och mycket mera djupgående än att bara gilla någonting på Facebook. Det kan jag göra till någon som jag inte knappt känner alls. Men så det är två helt skilda kvaliteter. Men det är ändå samma grundläggande mekanism. Det som Facebook, Google och Instagram och alla vi som de här företagen nu som driver den tekniska utvecklingen med rasande fart. Eller hur? Det de försöker göra är att veta så mycket som möjligt om alla de här
tusentals relationerna som vi ingår i. Inte bara, jag menar, det här visste redan Facebook i sin första version, vem det, man fyller i relationship status, eller hur? Vem är man tillsammans med? Och sen så blev Facebook lite mer avancerad och så började den analysera när, hur länge har man känt personerna. Och sen så började man analysera om Lisa och Mikael gillar Facebook-sidan Plocka svamp i skogen. Då är det en ganska stor sannolikhet att Bob här också vill gilla den. Så då föreslår vi den. Då börjar man dra olika slutsatser beroende på de här andra relationerna för att kunna beskriva och tro sig kunna beskriva någonting. Så det är därför som när min sambo har varit inne och tittat på att hon vill köpa en ny stekpanna så, och googlat lite på den där stekpannan, så 10 minuter senare så dyker den upp i min Facebook-feed. För att då vet Facebook, tack vare att Facebook är integrerat med alla såna här nätsajter och så vidare, att min sambo vill ha en ny stekpanna. Och då är det inte bara min sambo som är intressant för reklam här, utan också jag kan vara intressant för reklam, för då kan jag liksom köpa den i present till henne och så vidare. Så ju mer de här företagen vet om de här relationerna, som här är bara den totalt enklaste varianten, i verkligheten ser det ju mycket mer grötigt ut, desto bättre. Så, och relationen då mellan det sociala nätverket och det vi kan veta om en persons sociala nätverk sker via denna individs, är det en motorcykel eller är det Västlänken? Ja, det är lite oklart. Det sker genom att vi skapar alla våra profiler. Och på de första internetcommunityna, så här Lunarstorm och sånt innan Facebook slog igenom, så la människor väldigt mycket tid på att skapa en snygg profil, eller hur? Att det var liksom, man gjorde det en gång och sen så försökte man göra det så uttrycksfullt och så liksom som en spegel av en själv. Och sen så var det inte så mycket mer man kunde göra, för att de här var så primitiva i tekniska termer jämfört med dagens sociala medier. Det som, så att säga, profilen som man skapar, den skapar man i princip hela tiden. Det är en liksom pågående process. Man tecknar ett konto och sen så går det ganska fort och så smidigt. Men profilen är någonting som hela tiden fylls på. Varje gång ni öppnar Facebook-appen i er telefon så läggs det till information till er profil. Och en sak då som vi kan börja utvidga profilen med är att förutom då att Bob och Alice, nu har Bob ändrat sig, han måste ju gjort slut med Lisa. För att, okej. I alla fall, nu har Bob blivit sambo med Alice istället. Som var arbetskollega. Det här kan man göra en hel liksom, komediserie om. Eller tragediserie kanske. Så Alice och Bob av den här relationen i det här nätverket. Men vi kan då lägga till ytterligare information här. Så att man kan säga, vi vet, även om inte jag har sagt att jag bor i Göteborg, så vet Google och Facebook att jag bor i Göteborg, eftersom de får positionen från min mobiltelefon hela tiden. Så här kan man då se att de här två har någonting gemensamt. Det vill säga, man bor i staden Y. Bob och Alice bor i Göteborg båda två. Då har vi skapat ytterligare en kvalitet till det här nätverket och profilen, via profilen, via att Bob och Alice båda liksom anger detta, så får vi ytterligare en punkt här som säger någonting om detta nätverk. Sen så kan man ju då utvidga detta då, så med sin bekant, nu är Lisa bekant bara, men de gillar fortfarande samma böcker trots att de har gått skilda vägar i livet. Och det är någonting som, så att säga, kvalificerar den relationen. Den har gått från att vara en samborelation till att nu vara en bokklubbsgemenskap eller någonting sånt här. Medan Bob och Eve här är jobbar båda på samma företag eller vad det nu kan vara de jobbar. Vilket gör att vi kan få ytterligare information. Och om ni tänker lite på, och det här tänkte jag att vi skulle ha som en liten mini-övningsuppgift sen när vi tar rast. Att om vi tänker på vad är det för typ av information som jag har gett ifrån mig eller skickat på något sätt idag som gör att
jag kan börja beskriva mitt nätverk. Så här, har jag varit inne och gillat någon Facebook-sida? Har jag lagt upp en bild till exempel? Har jag checkat in på något ställe? Eller har jag skrivit en recension till någonting? Så där. Har jag tagit en selfie på mig själv? Var någonstans tog jag den här selfien och vad finns det för saker i bilden som jag har tagit som dessutom kan, så att säga, håller jag en glass i handen? Ja, då har jag liksom en relation här mellan en, jag vet inte, pigelin heter en glass, va? Så att jag håller en pigelin i handen och säger att bildigenkänningsmjukvaran känner igen denna pigelin som en pigelin. Då vet vi helt plötsligt att Bob här gillar pigelinglass, eller hur? Så på vilket sätt, om ni liksom funderar på hur ni använt sociala medier idag eller den senaste veckan, på vilket sätt har ni liksom, så att säga, adderat information till er profil? För det som företagen vill och det som själva det som driver utvecklingen av digitaliseringen är att denna information blir mer och mer och mer och mer detaljrik. Det är det som hela tiden gör att de här företagen värderas som allra högst på teknikbörserna runt om i världen. Och inte bara de här företagen, vi säger ofta Google, Facebook och så vidare, men vi ska ju i denna ekonomi så måste vi integrera allting från obskyra kretskortsfabriker i Kina till såna här smarta apputvecklare som sitter på, vad heter de nu, shared workspaces och driver företag ur sin mobiltelefon på Tredje Långgatan eller jag vet inte, någonstans där så är alla de här apputvecklarna. Det var en fördom som jag har, men ni förstår vad jag menar. Alla dessa är en del av den här ekonomin, det är inte bara det att Facebook och Google är de som driver detta, även om de är en väldigt viktig länk i detta. Men vi måste inkludera all form av teknikutveckling. Telia är en del av den här utvecklingen. Även om Telia bara bygger så här infrastruktur och mobilmaster och sånt. Och håller på att lansera 5G-nät och alla möjliga saker. Så, och allting som då liksom varje gång vi får ökad bandbredd och vi får gå från 3G till 4G till 5G och så vidare, så betyder det att vi kan öka detaljrikedomen i de här nätverken. De blir mer och mer och mer komplexa. Och det här är ju kan ju vara intressant och lite skrämmande samtidigt. Men det som vi då ska få ställa oss i fråga till detta och i relation till detta, vilket jag kommer in på efter rasten, är att vad får det här egentligen för konsekvenser för oss som individer, för samhället och för våra framtida yrkesutövningar? Om jag jobbar som kommunikatör på Kungsbacka kommun, vad kan jag använda den här informationen till? Ja, det är ganska uppenbart. Jag kan hitta Kungsbacka-invånarna. Jag kan nå Kungsbacka-invånarna. Om jag har ett Facebook-konto till exempel så kan jag välja skicka ut den här sidan till alla som bor i Kungsbacka. Vad kan jag använda den här informationen till? Vad kan jag använda med den här informationen till? Och så vidare. I min professionella. För mycket av detta, då det spontana och intuitiva är ju att det här är bra för att göra reklam. Alltså att vi, och det är ju helt sant. Alltså mycket av de stora pengarna ligger i att det här gör att vi kan då sälja produkter mera exakt. Vi kan hitta precis de personerna som är på jakt efter en ny iPhone eller på jakt efter en elsparkcykel eller vad det nu är man vill köpa. Men det finns mycket mer i detta. Detta är verktyg som vi snart ska se som börjar användas mer och mer i offentlig sektor till exempel när vi ska prata med medborgare. Mer och mer utav myndigheter använder detta, men liksom myndigheter och förvaltning utav olika slag använder sig utav ett sätt att tänka som påminner om detta och ett sätt att hantera sina målgrupper så som om de är såna här nätverk. Och det här är också då ur ett forskningsperspektiv så sker det mycket spännande här där man försöker teoretisera och hitta olika sätt att räkna och mäta och beskriva den här typen av sociala relationer
för oss som är samhällsvetare och humanister så finns helt plötsligt en massa data och information om hur människor lever sina liv som bara är liksom ett musklick bort, samtidigt som det är helt oetiskt att sitta och spana på människor och se vem som gör vad och vem som är sambo med vem. Det är personlig information, det får man inte bara liksom ta sådana saker. Och den här frestelsen gör givetvis att det sker ibland överträdelser. Tekniken går snabbare än forskningsetiken. Tekniken går snabbare än lagstiftningen som styr kommunal verksamhet. Det är först nu som vi har fått GDPR och olika direktiv som ska reglera personlig information. Den går fortare än vad de här företagen arbetar. Facebook och Google och så vidare. Lagstiftarna ligger så här 5 år efter typ när de ska försöka säga att ni har brutit mot lagen. Men så har allting förändrats så mycket så att det som vi ser och hör när Facebook och Google och så vidare hamnar i rättegångar och i domstolar för att de samlar in för mycket data på ett alldeles för aggressivt sätt utan att be om tillåtelse från början och så vidare, så är det oftast liksom redan överspelat. Det är oftast redan gårdagens teknologier och nya tjänster har lanserats som man inte ens har hunnit begripa innan de har kommit ut på marknaden. Man kan sätta detta i ett perspektiv som jag bara kastar ut som en sån här fråga. Så att låt säga om 200 år. Så, eller om 1000 år så är ju, om vi går 1000 år tillbaka i tiden så hamnar vi typ på vikingatiden. Det som vi kan veta om vikingarna och hur de levde sina liv, det är sådana saker som vi gräver upp. Vi gräver upp några smycken, några halvrutna båtar och några benskelett och sådär. Vi hittar något stenröse som har kanske en grav och så vidare. Och förutom dessa fakta om hur vikingarna levde, något svärd kanske också. Förutom dessa fakta, enskilda fakta, så måste vi så att säga gissa ungefär hur hängde det här ihop och så vidare. Det finns en, Eddan beskriver lite vilka gudar och sånt. Okej, jag är ingen expert på vikingatid, det finns säkert mycket mer saker, men ni förstår vad jag menar här. Det lämnas väldigt grova artefakter som så att säga, och resten får vi gissa oss till. Men om 1000 år, så någonstans så finns Facebooks hela databas säkerhetskopierad, kan vi hoppas, om någon inte har slarvat bort det går åt ganska många hårddiskar tror jag för att spara all information. Men vad framtidens arkeologer kan få är typ 2 miljarder människors interaktioner, bilder, vad de skriver, vad de tycker och tänker, vad de gillar, vad de lyssnar på för musik och så vidare. Så en arkeolog om 2000 år kommer liksom inte ha en spade och som sitt verktyg utan sitta och försöka komma på hur man ska avkoda filformatet som man använde för 1000 år sedan. Jag menar, vi kan inte ens läsa öppnat Word-dokument från 90-talet, så att det kan ju finnas problem då, va? Men det är faktiskt sant, jag har liksom så här alltid fört över filerna och det har jag gjort sedan 90-talet. Och sen så går man tillbaka ibland till mina arkiv från så här, tidigt 2000-tal och det går liksom inte att hitta något program som kan öppna mina dokument och sånt längre. För att med föråldrade filformaten. Men låt säga att vi om 1000 år kan så att säga ha Facebooks användardatabas och göra historisk arkeologisk forskning baserat på det. Då kommer vi veta mycket, mycket, mycket mer. Vi kommer ha sekundstämplar på när någon tryckte like på en bild. Om vi jämför detta med typ en utgrävningsplats från där man gräver ut en vikingagrav, så har vi så att säga, behöver vi inte gissa om sådana saker längre. Vad folk tyckte om sina smycken. Nu finns ju många fler smycken än man hade på vikingatiden och sådana grejer. Okej, det är dags för en lite rast. Vill ni ha 10 eller 15 minuter?